Hej och välkommen till ATL-TV som den här veckan ska handla om växtförädling, huggarvagnar och så får vi se sprutor i demokörning. Inslagen du ser här i programmet finns oftast i längre versioner på vår sajt och du hittar länkar här nere i beskrivningen. Och med det sagt så är det dags för veckans nyhetsprogram. Lantmännen satsar på snabbare sortutveckling, kranspetsstyrning på skogskärror och sprutuppvisning på tysk fältmässa. Hej och välkommen till veckans nyhetsprogram. Vi ska starta med lantmännen som investerar stort i nya teknologier i växtförädlingen. Detta för att få fram nya sorter snabbare. Lantmännen investerar 40 miljoner kronor för att kunna öka hastigheten och precisionen i växtodlingen. Vi ligger, skulle jag säga, väldigt, väldigt långt framme där vi drar nytta av den absolut senaste tekniken inom genomisk selektion och speed breeding. Så att det känner vi oss extra glada över. Här är det provtagning av plantor i vår nya odlingskammare. Som ju är en stor investering nu som lantmännen har gjort. Vi ska ha 9 stycken sådana här kammare där vi ska kunna odla på 20 kvadratmeter i varje kammare. Blad från plantorna i odlingskamrarna klipps och bärs upp till labbet för DNA-analys i en ny maskin för 3 miljoner kronor. Jag skulle tro att, eller säga att för många grödor så kommer vi kunna få fram nya sorter in till sortprövning då, redo på 5 år korta, som skulle kunna innebära att du ligger på efter 6-7 år istället, kanske istället för 10-12 då. Det har nu gått några veckor sedan Elmia Wood, men vi fortsätter att dyka ner bland nyheterna därifrån. Kranspetsstyrning finns nu på många större skogsmaskiner. Men nu börjar det även dyka upp på mindre ekipage. Här har vi vår nya största kran, M80 DT, som vi lanserade i februari i år. Här på mässan visar det med nyheten som kallas för kranspetsstyrning. Och det är ju en teknik då där man alltså har sensorer på alla funktioner då, så både på teleskopet, vipparmen, lyftarmen och svängen, så sitter en givare som känner av vart kranen befinner sig då. Och den informationen omvandlar sedan datorn i hytten, så att den gör att du kör alla funktionerna kör sig samtidigt då, så att du behöver inte köra varje funktion med alla knappar då, som man gör i vanliga fall. Funktionen lanseras på 4 av Mohedas och Movis största kranar. Tekniken finns sedan tidigare på skördare och skotare, men börjar nu även letas in i skogsvagnarna för att avlasta förarna. Framförallt så är det ju en effektivisering. Det blir lättare att köra kranen på ett effektivt sätt i och med att den arbetar med teleskopet till exempel helt automatiskt. Så du behöver aldrig tänka på att köra 3 eller 4 funktioner samtidigt, utan det sköter kranen själv då, på ett optimerat och effektivt sätt. Och det blir ju både avlastande för förarens huvud och i det långa loppet så ökar du effektiviteten då i körningen. Och då har vi kommit fram till veckans Instagram-inslag där det blir vallskörd och rykande traktorpulling. Jonathan har filmat rundhytten John Deere 4230. Modellen kom 1973 och ersatte den otroligt populära 4020. Nu är traktorpulling-säsongen i full gång och här drar Big Bison ett bejublat drag. Det här är i grunden en BM 470 Bison. Klippet kommer från Timo. Nu är det balkörning både dag och natt, hälsar Hilding Walters. Varselrampen i fronten på traktorn har Hilding byggt själv. Och på tal om Instagram, missa inte våran tävling på Borgeby fältdagar. Hej, Kenneth Fransson här. På Borgeby fältdagar har du chans att tävla och vinna en proffsig drönare. Det du ska göra är att ta fina bilder på mässan, gå in på Instagram, hashtagga ATL på Borgeby. Eller gör det som vanligt, gå in på Instagram, tidningen ATL och skicka ett meddelande med bifogad bild. Bästa bilden vinner.
Naturligtvis kommer jag vara på Borgby fältdagar. Och du, hitta mig där maskinerna finns. Vi ses! Den tyska fältmässan DLG Fälttage är tillbaka efter ett pandemiuppehåll. På årets mässa var det bland annat demokörning av sprutor. På den tyska fältmässan DLG Fälttage fanns det flera områden med demokörningar. På ett av dem fick 13 olika sprutekipage, både självgående och boxerade, köra över en bana som preparerats med diverse ojämnheter. DLG Fälttage kan närmast likna vid svenska Borgeby fältdagar och här fanns det flera gropar för att visa markstruktur, många sortvisningar och en hel del maskiner. Bland fältrobotarna var Feldschwarm den största. Den har en dieselmotor som i sin tur genererar ström till 3 elmotorer. Feldschwarm ska kunna gå autonomt men även som ett följefordon till en vanlig traktor. Men det visades även flera andra robotkoncept, bland annat från Nio och Digital Workbench. Ett av mässans teman var mekanisk ogräsbekämpning och här fanns en hel rad med olika redskap. Flera med kameror och sensorer för att kunna justeras automatiskt i sidled. På mässan visades också flera varianter av sensorbommar för precis gödsling. Och nu ska det handla om drivmedel. Volvo kom nyligen med en vätgasdriven dumper. Nu har de även lyft in tekniken i lastbilarna. Nu rullar de första vätgasdrivna Volvo-lastbilarna på en testbana. Volvo har jobbat med tekniken med bränsleceller i några år och siktar på att lastbilen ska finnas på marknaden under andra hälften av det här årtiondet. Testbilarna har 2 bränsleceller med en kapacitet att generera totalt 300 kWh el. Räckvidden ska vara upp till 100 mil och tankningen tar mindre än en kvart. Volvo säger i ett pressmeddelande att bruttovikten kommer att ligga på 65 ton eller ännu högre. Och nyligen presenterade Volvo också sitt första vätgasdrivna arbetsfordon, dumpen HX04. Nästa vecka är det som sagt dags för Borgeby fältdagar. ATL är på plats och vi sänder 2 specialprogram från mässan. Och det innebär att det här är det sista ordinarie nyhetsprogrammet innan semestern. Men på vår sajt kommer det kontinuerligt ut nytt filmmaterial, så håll utkik. Och med det så säger jag tack för att du tittade och på återseende.